Paris och kallar det en till känd byggnad. Och det är ju triumfbågen som ligger bakom. Det var Napoleon som bestämde att den skulle byggas. Och 1836 blev den klar. De som byggde den sen måste ha varit ganska bra på matte och kunnat räkna, speciellt på avstånd och cirklar och sådär. Så därför ska vi också räkna lite på det. Det kommer strax en liten skiss på lite olika delar, både uppifrån och från sidan med lite mått. Och så kommer det lite frågor i filmkollen som ni ska försöka besvara. Så kommer vi prata vidare om triumfbågen och alla de här måtten i skolan.